Tar vi det. Bra, fortsätt där. Ja, kör på, kom igen. Bra, fortsätt där. Jag har ingenting på dig, kom igen. Det är lugnt, han är lika trött som du, Mange. Kom igen. Den här ska handlingen kosta. Du har ju fått mycket mer än detta här. Bra, fortsätt där. Vad stör musik. Där ja, fortsätt jobba där. Exakt, bra, vi jobbar nu. Nertagning. Bra, Mange, härligt. Och kontroll, in med hookarna, in med hookarna. In med kroken. Sitt bält där. Snyggt. Där, kontroll. Bra. Rätta ut honom, ta runt nacken. Attackera, attackera honom. Nu har vi den, attackera honom. Snyggt där. Kontroll där, helt tjugo. Lugnt och fint nu, vad gör du snabbt in? Mot halsen, kom igen, jobba mot halsen. Ta upp honom där, kom igen. Håll om pannan, få upp huvudet. Ja, kom. Ja, kebola, bra. Den kommer, kom igen, den kommer. Armbågen, du är snett på honom nu, du måste upp på ryggen, så är jag. Kom! Bra. Bra. Vilken kille.